I slutet av 1800-talet var uppfattningen den att alla naturfenomen kunde förklaras med den tidens fysik. Problemet var bara det att i slutet av 1800-talet visade också en del experiment på att det fanns fenomen som vi inte kunde upptäcka med våra sinnen och det här krävde en ny typ av fysik. Mellan åren 1895 och 1898 kunde röntgen, Becquerel, Thomson och Curie visa att många ämnen sände ut strålar som kunde genomtränga materia. Det här var ett fenomen som Marie Curie gav namnet radioaktivitet. De här arbetena visade att atomer verkade vara betydligt mer komplicerade än vad man tidigare hade trott och att en helt ny fysik behövdes för att kunna förklara hur atomerna fungerade. Utvecklingen gick ganska snabbt i början på 1900-talet, mellan åren 1900-1925 utvecklade Planck, Einstein, Rutherford, Bohr, Heisenberg med flera, vår fys fysikaliska förståelse för naturen, så att atomen nu bestod av en kärna av protoner omgivna av elektroner. När James Chadwick 1932 experimentellt upptäckte neutroner fick man en heltäckande bild av hur en atomkärna såg ut, den bestod av protoner och neutroner. Den här upptäckten skulle visa sig ha stor teknisk betydelse för framtiden. Enrico Fermi experimenterade med de nyupptäckta neutronerna och fick 1934 ganska oväntade resultat, eftersom det verkade som atomkärnor på något sätt kunde ombildas när de blev beskjutna av neutroner. Otto Hahn och Fritz Strassmann fick 1938 liknande resultat som Fermi och kunde visa att restprodukterna efter beskjutningen var andra lättare grundämnen. Lise Meitner som vid tidpunkten befann sig i Sverige som judisk flykting från Nazi-Tyskland lyckades teoretiskt att visa att urankärnorna klövs eller fissionerade under beskjutning av neutroner. Och i denna fusionsprocess frigavs också energi som visade sig vara många miljoner gånger större än vad som frigavs i en kemisk reaktion. Kort därefter insåg Leo Szilard med flera att neutroner frigjordes i fusionsprocessen och att dessa kunde användas att starta nya fissionsreaktioner i något som kommer att kallas för en kedjereaktion. Att detta var möjligt bekräftades också experimentellt av Fredrik Joliot-Curie 1939, alltså samma år som andra världskriget startade. Vid denna tidpunkt börjar allt fler forskare att inse att den här kedjereaktionen det är någonting som skulle kunna användas i ett vapen med en sprängkraft av aldrig tidigare skådat slag. I ett försök att närmare utröna möjligheten för ett sådant vapen baserat på fusionsprocessen startades Manhattanprojektet som ett samarbete mellan USA, och Storbritannien och Kanada. Ett viktigt experiment i projektet var att närmare studera kedjereaktionen i stor skala och visa att dessa kedjereaktioner kunde kontrolleras. Av det skälet byggdes en kärnreaktor under publikläktaren i Chicago Universitets sportarena och som kallas för Chicago Pile-One. Forskningsledaren för experimentet var Enrico Fermi som tidigare hade flytt ifrån det fascistiska Italien. Reaktorns säkerhetssystem bestod av tre olika och med dagens mått mycket primitiva system. Och ett särskilt ett kan ju vara värt att nämna här. Det fanns en kontrollstav som var uppbunden med ett rep i ett balkongräcke och som i värsta fall kunde aktiveras av the safety control road axman, eller skram, som med hjälp av en nyslipad yxa kunde hugga av repet i en nödsituation. Än idag kallas nödavstängningssystemen i moderna reaktorer för skram, men sköts lyckligtvis inte längre av folk med yxor. Men intressant nog så är säkerhetssystemen idag uppbyggda på ungefär samma sätt och efter samma grundläggande principer, nämligen diversifiering och redundans, alltså att säkerhetssystemen delar byggs upp med olika tekniker och att dessa delar flerdubblas. De anläggningar som byggdes under Manhattanprojektet samverkade alla för att ta fram bränsle för kärnvapnet. Uran-235 framställdes genom anrikning där natururanets andel utav Uran-235 höjdes till upp över 90 procent. De speciella reaktorer som utvecklades inom Manhattan-projektet användes för att utvinna Plutonium-239, vilket är ett grundämne som inte förekommer naturligt. I den första provsprängningen, The Gadget, som skedde 16 juli 1945, användes Plutonium-239 som bränsle. Little Boy som fälldes över Hiroshima 6 augusti 1945 hade Uran-235 som bränsle Medan Fat Man som fälldes över Nagasaki den äh, 9, 9 augusti 1945 använde Plutonium-239 som bränsle. från denna våldsamma inledning utvecklas ganska rakt tekniker för den fredliga användningen av kärnkraften. Och i det arbetet var, som vi ska se, Sverige tidigt ute. De första årtiondena efter andra världskriget så kännetecknades eh, världen av en kraftig industriexpansion och det rådde en stor optimism i världen om vad kärnkraften kunde användas till. Den 1 augusti 1946 signerade därför president Truman The Atomic Energy Act vilket startade utvecklingen av kärnkraft i USA. I december 1953 höll president Eisenhower sitt berömda Atoms for Peace-tal inför FNs generalförsamling och skälet till det här talet det var att man oroades för att kärnkraftstekniken skulle kunna spridas på ett sådant sätt att kärnvapen också spreds bland världens länder. Och det behövdes ett avtal för att förhindra detta, det var vad det här talet handlade om. Och talet hade alltså en väldigt stor betydelse för den fortsatta utvecklingen av civil kärnkraft i världen. Och som en direkt konsekvens utav Atoms for talet så bildades The International Atomic Energy Agency, eller IAEA, 1957. Och IAEAs två främsta uppgifter var att förhindra spridning av kärnvapen i världen men samtidigt bidra till att sprida den fredliga användningen av kärnkrafttekniken i världen. Och än idag genomsyras IAEAs verksamhet av de här två uppgifterna. Två svenskar har varit generalsekreterare för IAEA genom åren Sigvard Eklund mellan åren 1961 och 1981 och Hans Blix som var generalsekreterare mellan åren 1981 till 1997. Sverige var tidigt ute inom kärntekniken och det svenska övervägan om ett kärnkraftprogram sammanfattades i det som man brukar kalla för den svenska linjen. Jag ska inte gå in i detaljerna i den svenska linjen här, men det går att nämna i alla fall att den svenska linjen innebar dels att Sverige skulle skaffa sig ett civilt kärnkraft, men också att Sverige skulle ha möjligheten att skaffa sig egna kärnvapen. Den svenska linjen innebar i korthet att svenskt uran skulle användas i så kallade tungvattenreaktorer och för att närmare studera hur sådana reaktorer fungerade så byggdes ett antal forskningsreaktorer i Sverige. Den första reaktorn kallades för R1 och placerades långt ner i en källarvåning under Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm och var i drift mellan år 1954 och 1970. Nästa steg var uppförandet av reaktorn R0 i forskningsanläggningen Studsvik. Reaktorn användes första gången 1959 och stängdes i början av 1970-talet. R2 togs i bruk 1960 och var sedan regelbunden drift ända tills den stängdes av 2005. R2 användes huvudsakligen för bestrålning av material och kärnbränsle för testning av dessa ämnen för det fortsatta kärnkraftprogrammet i Sverige. I den svenska linjen ingick även att Sverige skulle vara självförsörjande när det gällde bränsle. Irans mellan Falköping och Skövde utvann cirka 200 ton Uran till det svenska kärnkraftsprogrammet fram till 1969. År 1984 upphörde tillståndet för Uranbrytning och det forna dagbrottet är Dagensjön, Tranebergssjön. R3 i Ågesta som togs i drift 1964 levererade el och fjärrvärme till Farsta utanför Stockholm och var i drift till 1974. R4 i Marviken slutligen, den utgjorde den sista reaktorn i den svenska linjen, eller skulle bli den. Reaktorn slutfördes aldrig. Tiden hade helt enkelt sprungit iväg ifrån de tidiga planerna Sverige hade. Och den svenska linjen avslutades definitivt i och med att Sverige skrev på icke-spridningsavtalet och att svensk industri nu kommit långt i projekteringen av en lättvattenreaktor i Oskarshamn. Men om detta ska vi prata mer om i nästa avsnitt.